inte Makemos fel att det blåser 8-10 sekundmeter och att det inte finns någon skyddande vikar? Och att vi fastnar med ankaret precis hela tiden när vi gör någonting. Tycker du låter lite negativt? Ja, jag har ganska bra skydd här. Ja, jag tycker inte. Det blåser ju i alla fall 10 sekundmeter och vi har ingen sjö. Men det fladdrar i grejerna, men det är klart inte. Ja, nej, förlåt. Jag tycker du är lite hård här. Hård mot Makemo? Ja. Ja. Ja, men vi håller i alla fall på att planera nästa steg och det är ju himla krångligt. Det tror jag inte man kanske förstår om man är inne i en atoll så här. Då är det dels det befintliga vädret som råder, det som vi pratar om nu, och hur mycket det blåser och vilken vindriktning och så. Ja. Men för att vi ska kunna komma härifrån så måste vi tajma ut passagen. Ut genom det trånga sundet kan man ju säga. Mm. Som det kan bli väldigt mycket motström och konstigheter i. Ja. Det är det ena. Och för att ta sig dit så ska man åka över en stor atollfjärd som kan vara full av, eller som är full av korallhuven, där inte alla kanske finns med på sjökortet. Nej, och där man helst ska ha solskenet i en fördelaktig vinkel. Mm. Och sen så har man en distans att avverka till nästa atoll. Glömde du en grej då? Jaha. Man vill inte gå igenom passet när det är mörkt. Nej, absolut inte när det är mörkt. Ja, och sen har man en distans att segla från A till B. Ja. Ja. Och sen när man kommer fram till det stället så är det inte bara att slinka in genom något pass in i den atollen, utan då ska det också tajmas. Ja, så då är det dagsljus och tidvatten, slackvatten där också. Ja, och inte halvstorm. Nej. Så då slutar det med att för att förflytta oss ifrån den här atollen Makemo till nästa atoll Tahanea, som om man bara drog upp ankaret, hissade på, körde dit, kanske skulle ta 6 timmar eller 7 timmar i den här vinden. Ja, så 8 timmar totalt. Men nu kommer det ta 18 timmar. Ja. Men du, vad tycker du om segelytan som vi har idag? Så lite har vi aldrig haft uppe den. Nej, och vi har nästan aldrig haft det här problemet heller, att försöka segla så sakta som det går. Nej, precis. Det brukar komma automatiskt. Ja, exakt. Jag känner lappen. Cycle, just make your bread. You're caught like a fly in a spider's web. But remember, the world keep on turning. Yes, I know, the world keep on turning. Men du, god morgon. Den här har väl gått ganska bra, 18 timmars seglingen. Ja, det var väl lite rulligt i början tycker jag. Första när vi gick på vinden där. Men visst har det gått bra, det har det. Jag har inte sovit som en prinsessa direkt. Nej. Men det är för att det var som du säger, det blir ingen balans. Eller det är något som i båten, det rullar helt det enkelt. Det så vågorna bråkar mer med båten än nödvändigt egentligen. Ja. Men sen när vinden lugnade ner sig, det var 5-6 sekunder. Ja. Dyningarna dog ner lite mer, då gick det bättre. Ja, men nu är vi framme här vid... Ja, nu får vi meddelande av de som har gått före, så att säga. Major Tom här. Ja, då tuffar vi på här. I mynningen av passet, man ser inga konstiga vattenfenomen, inga korta vågor, inga sådana där virvlande fläckar. Nu ska vi inte ropa hej i vanlig ordning, men man får lite bra feeling när det ser ut som normalt i vattnet kan man säga. Cirka 2, ja, 1 knops medström. Ja, det här känns väl bra, Sivert? Ja, men nu ska vi hålla höger här och så ska vi hitta en ankring. Ska det bli äggsmörgås och gå bra öl?
Nu fick vi ankra om, tyckte vi att vi skulle göra. Ja, vi låg lite tokigt till, tänk på nästa korallhuvud. Ja. Så lär ankaret låg för nära. Ja. Nej, men vi kan väl säga skål och bra jobbat, bra kämpat av oss här. Jag tror att det är viktigt att ta gå bra, annars kommer det inte gå bra. When routine strikes hard and the rain's beating down and your heart is crying but there's no one around, whatever you do, whatever you say. Jag har hittat en tvättsvamp som vi tar med till vattnet och se om den blir så där mjuk som man vill ha den i badkaret. Ska min tvättsvamp bada här, får vi se. En naturtvättsvamp. Jag vet inte, ska den bli mjukare än så här? Den är väldigt hård, jag trodde den skulle vara jättemjuk. Ja, jag vet inte. Våra nya grannar har helikoptern på taket. Vi är inte ens en drönare. Förut. Nej. Då går det till så att man ska ta gubbebåten ut till passet. Ja. Och så bara kolla noga så att man inte åker åt fel håll. Ja, spolas ut. Spolas ut. Och sen så har man varsitt snöre som alla fall kan hålla i dott och du drar på. Ja, så sitter det i gubbebåten. Ja. Och så hoppar man i, tänker jag. Hoppar man i. Och så tänker jag att man ser vad som är fina fiskar. Ja, det tror jag säkert. Det ska vara fint där, säger jag. Ja, då ska vi snart bli certifierade driftsnorklare. Ja. Ja. World keep on turning and the sun still shines tomorrow and the sun still shines. At night, and you can't sleep, and you think of the one that you couldn't keep. Thoughts like bullets blast your brain, keeps on hurting like a bad refrain. Pours a bourbon to kill the pain, but the pain feels the same. But remember, the world keep on turning. Ja, fryser du? Nej, inte så farligt, lite grann. Ja. Men du, vad fint det var. Ja, jättefint. Jag har sett massor med stora hajar. Ja. En sån här grey shark. Ja, det var väldigt lyckad snorkling. Bra, nu kör vi hem nu, tror jag. Ja, här är det sundown på gång med våra österrikiska grannar. Det ser ut att det ska komma några fransmän också. Och snart blir det nog lite brasa.